Bok 2. Domens galleri. Avdelning 2. Bedrifter. Kapitel 1-10. Deltagande. Hobbys. Händelser. Individuella sporter. Kurser. Lagsporter. Lyckosamhet. Lärande. Skolor. Storråd. Deltagande. Både i stort och smått har deltagits. Allt eftersom har samhället genomgått en utveckling. Att behålla och förfina en plats i samhällsdaningen är viktigt. Att deltaga vid sammankomster. Att deltaga i orienterande tävlingar som nutidsorientering. Att deltaga i skrivartävlingar med erhållet diplom. Att deltaga i skolmästerskap i idrott. Att deltaga i korpens utomordentliga tävlingar. Att förmå att deltaga vid seriesystem. Att deltaga i mest skilda slag av tävlingar, kupper och organiserade sammankomster. För kul och nöje och även för allvar och strävsamhet. I detta är deltaget. Hobbys. I både med- och motgång har samlats och intresserats. Ett utpräglat sinne för hobbys är välkommet att skicka många e-mail och gilla elektroniska spel. Att ha ett nöje i att passa på så fort serietidningar kommer på tal och att skicka ett sms. Att gilla affischer i olika utföranden. Att bygga och åka cykel och att jogga. Att spela gitarr, blockflöjt, mandolin, piano, mungiga, tvärflöjt, trumpet, trummor med mera med mera. Att gilla läsning och litteratur. Att samla i omgångar på mynt. Att vara frimärkssamlare somliga tider. Att överhuvudtaget gilla saker är fint. Att utöva qigong regelbundet för att stärka kroppen är också trivsamt. Detta om att skapa och trivas med sin hobby. Händelser. Varit med om flera bilolyckor samt brutit armen och haft kraftiga blodtrycksfall med fallolyckor som följd och även brutit foten. Efter en händelse råkat ut för halsvöld. Smittsam sjukdom som hepatit C i samband med narkomani. Blivit stucken av en armébajonett i bröst och huvud samt erfarit sinnessjukdom och alkoholism. Avsevärd inflammation i blindtarmen. Könssjukdomar som gonorré och skabblös. Barnsjukdomen röda hund samt ryggskott vid några tillfällen. Mindre förslitningsskada och annan skada i knä. Fotfraktur vid tillfälle samt vattkoppor. Nästan ramlat ut genom ett fönster på femte våning samt ett par tre misslyckade självmordsförsök. En tinnitusskada i öra. Tablettmissbruk under period. Individuella sporter. Bodybuilding. Bordtennis. Biljard. Bowling. Badminton. Kast med liten boll. Höjdhopp, längdhopp, slalom. Skateboard, orientering. Cykling, inlines, judo. Kulstötning, kanot. Löpning, ryggsim, ridning. Gymnastik, skytte. Frisim. Schack med flera brädspel. Med mera i otal. Qigong. Längdåkning på skidor, dart med flera. Kurser. Mopedkunskap. Stenografi, säljkurser, datakurser, gitarrkurs, grafisk kurs, fackliga kurser, instruktörskurs, fotokurs, skrivarkurs, svetsteknik, ordförandekurs. Lagsporter. Bollsporter och övriga förekommer i stor omfattning. Dubbeltennis. Handboll, dubbelbadminton, lagbiljard, basket, lagbordtennis, innebandy, fotboll, volleyboll, ishockey, dartlag. Lyckosamhet.
Dessa händelser är många och redovisas här bara i ett antal. Under en resa utomlands hände sig följande. På återresa med flyget utannonserade ett lotteri på planet för alla resenärer. Härvid utföll vinst för att utnyttjas bland det otal produkter som fanns att tillgå. Säg vilken glädje utspelade sig. Det blev gott om rakvatten och choklad. Vid ett annat tillfälle vanns ett paket kaffe på ett ordinärt tombolalotteri i ett gatustånd. Det har vid tillfälle även förekommit ansvar och tävlingsledarskap för tävlingar i frågesport med lyckosamma vinnare. Även fått priser och då med mer skicklighet och kämpaglöd än tur i tävlingar och fått utmärkelse i skytte, bowling, fotboll, badminton och simning. Visst har förekommit vinster i flertal och undkommelse med blotta förskräckelsen. Vid en bilolycka hände sig vid slag med huvudet mot vindrutan att ögonlocket skars upp men att ögat klarade sig. Detta och mer därtill har varit lycka. Lärande. Uppfostra medels både stränghet och mildhet samt klarhet och öppenhet. Att uppskatta skönhet. Utveckla sinne för hela kroppens funktion. Tala ordnat och väl. Cykla. Sinnlig njutning. Arbetets måste. Att simma. Världens läge. Ha respekt för äldre. Att åtnjuta kontemplation. Att vårda kroppen. Skolor. Som barn utbildades i för barnen gynnsam grundskola. Grundskolan erbjöds i tre etapper vilka var ett utomordentligt lågstadie, mellanstadie och högstadie. Härvidlag påbjöds en statlig och kommunal gymnasieskola. Detta var för tiden avsevärt moderna distributions- och kontorskunskapslinjen. I samband med detta undervisades sedan på komvux. En genomgripande stenografiutbildning kom sedan att följa. I fortsatt utbildning var sedan utbildning vid universitetet. En kurs med det fina namnet Europaunionen och arbetsrätten. Vidare sattes universitetsutbildning på nytt. Konfliktlösning i arbetslivet. Nästa kurs var även denna vid universitet. En kompetent kurs, även denna skulle varit 5 poäng, kom att heta filosofi. Detta var det om utbildning. Stordåd. De flesta mästerligheter har bemästrats och bland dessa kan nöjaktigt nämnas följande. Att grundlägga ett område för marknadsföring inom media. Däribland tillhör såväl en plats för initiering av tv och reklam-tv som samlingen av trycksaker och gratistidningar. Att ordna ett arrangemang av ett rejält idrottsmästerskap med samtliga delmoment. Att organisera grunden för ett arbete på landets största företag inom underleverantörstjänster och med detta grund ett komplett nytt arbete och arbetsområde i en ny division. Att föra sakfrågor inom 2 tvistefrågor, den långa vägen till högsta instans, 1 i huvudstaden och 1 i Europadomstolen, och där vinna 1 ärende och förlora 1 andra. Att driva inte bara en utan flera familjer i det mesta vad försörjning, faderskap och uppfostran avses. Att finna bemästande av såväl de fantastiska kroppsliga begären som de underfundiga sinnliga begären. I detta finns väsentliga ansträngningar för främjandet av bemästrande av kropp och sinne. Och avslutningsvis kan nämnas att skapa musik och samarbetsgrund för en musikgrupp, att producera konserter, skivor, jam sessions och därmed följande uppskattning. I detta har nämnts vad det är en del av stordåd och med detta följer mycket.